Ja. Jag kommer behöva en hink. Eller två. Jag har lyst upp grottan lite så vi borde vara säkra innan det. Vänta, behåll den här lilla biten här. Oj. Okej, YouTube. Åh, nej. It's flooding the cave. I'm repeating. It's flooding the cave. Okej, YouTube. Är ni redo för det här? Vänta då, titta här nu på vattnet. Det rinner nu. Nej, du skulle göra längre. Gör längre. Du skulle gjort längre så innan du gjorde så. Längre? Mm, du skulle grävt längre in. Det funkar ändå. Mm. Så här. Och nu. Gör det något att du översvämmar grottan? Och inte faktiskt att slås ut. Jag ska bara. Nej, för jag sätter alltid mina facklor på väggen. Jag sätter lite på golvet. Ja. Så det är inte pro som jag. Vad är mer bygga pro? Vad säger de att den börjar här? Vilken? Själva liksom plattorna. Alltså hamnplattorna liksom som kommer att gå ut. Ja, men att det här är kajen eller vi står på? Ja, att det börjar liksom här. Ha, där hade du satt den på golvet. Va? Där hade du satt den på golvet. Ja. Tror du det blir lagom? Det tror jag. Håll koll nu, YouTube. Hål i väggen! Why? Borde vi inte göra det här två djupt? Va? Jag tycker vi gör det här två djupt. Ja, fast jag måste ju börja med att göra det en djupt. Kan man göra det? Oh no! När man får neråt ström då, man får neråt ström. Ja, vi skiter i det. Nej, vi ska ha två djup. Vi får ändå ha neråt.
Alltså det är ett helvete att ta sig ur. Ligger och har du så. Men, du är nästan vid ytan så du skulle inte komma ut. Jag har inte drömt om att du står. Jo, det gör du. Mm. Det är mycket konstigt. Eller nej, det är det inte. Om du står med pannan ovanför ytan så drunknar den då, Johan. Titta, man kan springa i vatten. Ja. Titta, så här blir det då, Johan. Nu går jag. Och sen... Oh, shit! Men, ja, jag vet att det är hög processoranvändning. Nu stänger jag ner det. Tyst läge. Stoppa varningar och andra bakgrundsuppgifter. Okej. Okay. Härligt! Det är liksom, jag kommer inte att sakna dig. Jag vet att du saknar mig. Vi kommer behöva mat. Jag är snart helt ute. Ja, jag har massa påsar. Eller jag har 3. Nästan död. Okej, då börjar vi bygga den här. Jag fortsätter inåt. Åh, du, får jag ett förslag på vad vi skulle kunna göra? Nej. Eller jo. Nej. Det här ser inte särskilt snyggt ut. Ha? Titta, vi skulle kunna göra så här. Anna, akta på dig. Tada. Så att kanterna blir så. Nej, det ska jag inte. Okej. Nej, men du, det här blir ju inte snyggt att det är en sån uppåtkant. Nej. Det var ju det jag frågade om. Mm. How are you going to solve this problem? Alltså, det stör inte mig så mycket. Okej, då stör inte mig. Nu vi ska bli om golvet här. Va? Lite. Vi ska bli om golvet här. Ja, det var väl där vi skulle ha löv och... Ja. Så, vi skulle kunna odla pumpor i Ohara istället. Och i? Ja, vad tror du? Ja, vi kan odla pumpor så vi kan göra något. Mm. Det som är så bra med det här är att du kan hoppa upp på dig ifrån vattnet. Det är så konstigt det är. Du kan stå i vattnet och ändå kan hoppa upp det halva blocket. Mm. Eller ja, det kan vara inte så konstigt, men lite skumt är det. Jag ser om jag kan sätta dit så att vi behåller... Och det finns funktioner. Jag tror jag måste gå mig ut och jaga. Gå mig ut. Jag måste ge mig ut och jaga. Satt du staket? Ja.
Varför då? Jag tycker om sånt. Jag tycker om när det ser realistiskt. Okej. Vi får hitta pumpor oss i så fall. Den grejen vi måste hitta. Ja. Jag kan ge mig hjälp på lite mat och pumpajakt. Så blir det lite mer spännande här. Nej, grejen ska inte tillbaka. Ja okej, Johan, kan vi ta ett bryt här? Ja, varför då? Jag måste äta. Okej. Okay. Då är vi... Vänta, då... Nej. Så ja, tack för att ni tittade. Jag fortsätter i alla fall gärna i den här världen. Ja. Säg vad ni tycker. Och... Ja, hej då! Hej då!